Dag 81. Syskon. När han hade gjort av med allt blev det svår hungersnöd i landet och han började lida nöd. Han gick och tog tjänst hos en välbärgad man i det landet och denne skickade ut honom på sina ägor för att vakta svin. Han hade gärna velat äta sig mätt på fröskidorna som svinen åt, men ingen lät honom få något. Då kom han till besinning och tänkte: hur många daglönare hos min far har inte mat i överflöd, och här svälter jag ihjäl. Jag ger mig av hem till min far och säger till honom: Far, jag har syndat mot himlen och mot dig. Jag är inte längre värd att kallas din son. Låt mig få gå som en av dina daglönare. Lukas kapitel 15, vers 14-19. Om han bara haft brorsan så hade den förlorade sonen inte vänt tillbaka hem. Men han har minnet av sin pappa, och det är när dessa minnen aktiveras som vändningen kommer i hans liv. Även om det var brorsan som han umgicks med mest, så visste han djupt i sitt hjärta att den som ägde farmen och ytterst hade ansvar för allt, oavsett den äldre broderns kommentarer, det var pappan. Jag tror att det finns massor med människor i vårt land som liknar den förlorade sonen. Dels har de minnen av en snål storebror som mest gjorde livet surt. Dels har de minnen av en generös far. Även om man har en dålig erfarenhet av kyrkan så anar man att det inte beror på Gud själv utan på hans ombud. Man förstår att det är den äldre brodern som ställt till det, inte fadern. Och det är onekligen problem med en del i familjen. Till och med när den yngre sonen kommer hem ställer han till med en scen och vill inte komma in till festen. Jag gillar liknelsen om den förlorade sonen, för den målar inte upp en orealistisk bild av fadershemmet eller av kyrkan, om du så vill. Om du söker dig tillbaka till församlingen så kommer du också stöta på en del människor som liknar den äldre brodern. Det går inte att sticka under stol med att det är problem i församlingen, ibland. Och Jesus själv antyder ju i denna liknelsen att det liksom kommer med familjen. Men det som ändå får sonen att vända hem igen är minnet av fadern. Trots att han vet att han också kommer att få konfronteras med sin bror, så vänder han om. Jag tror att det finns många i vårt land som har varit med i kyrkan men lämnat den eftersom de har blivit besvikna på andra kristna. Det enda jag tror kan få människor att återvända till kyrkan igen är att de får uppleva Guds stora generositet. Gud välsigna dig idag.